Då hälsar jag alla välkomna till dagens kommunfullmäktiges sammanträde och förklarar när det är öppnat. Och vi är på punkten 1 och det är då upprop som vi förrättar här nu. Och då börjar jag med Bengt Hilmersson, ja. Inga Olausson, Anneli Hermansson, ja. Mikael Johansson, ja. Fanny Lindberg, ja. Urban Arvidsson, ja. Anders Lennemo, ja. Per Aholainen, ja. Birgit Kullingsjö, ja. Mikaela Engström, ja. Kenneth Max, ja. Åsa Olsson, ja. Anna Ljungqvist, ja. Inga Magvallers Olsson, ja. Lars Davidsson, ja. Daniel Dahlén, ja. Hans Åke Max, ja. Agneta Jansson, ja. Christian Olsson, ja. Christer Björnsson, ja. Alf Olav Nilsen, ja. Tony Willner, ja. Sirpa Bergenstoff, ja. Daniel Andersson, ja. Marielle Palm, ja. Johan Larsson, ja. Margareta Johansson, ja. Thomas Högberg, ja. Bahira Gaforovic, ja. Kent Hult, ja. Sonjo Anvarisiaj, ja. Helen Persgrin, ja. Gunnar Lennemo, ja. Conny Redin, ja. Patrik Dahlin Olofsson, ja. Dominika Larsson, ja. Gunnar Göransson, ja. Christer Eriksson, ja. Pelle Eriksson, ja. Ratri Göransson, ja. Och själv Arne Olsson är jag här. Och då kan vi då konstatera att vi är fulltaliga ikväll på detta fullmäktigemöte. Och förklara det med uppropet för avslutat. Och då är det val av protokollsjusterat i fullmäktige. Får jag be om förslag? Daniel Dahlén. Hans Åke Max. Tony Willner, Daniel Andersson. Daniel Andersson. Hans Åke Max och Daniel Andersson är föreslagna. Är det nog? Kan vi då välja de två föreslagna? Ja. Svaret är ja. Punkten 3, då är det att behandla godkännande av kallelse och kungörelsen av den. Och kallelsen till dagens sammanträde med kommunfullmäktige har skickats ut digitalt samt annonserats på kommunens digitala anslagstavla. Ordet är fritt med anledning av kallelsen. Ingen som önskar ordet kan vi då anse oss i laga ordning kallade hit idag. Svaret var ja. Och punkten 4, då är det dagordning som gäller. Och det är ju samma del att dagordningen för dagens sammanträde, den har ju skickats ut digitalt, annonserat samt kundgjorts i kommunens digitala anslagstavla. Och då lämnar jag ordet med anledning av kallelsen. Ingen önskar ordet där heller. Kan vi då godkänna dagordningen som för den föreligger? Svar på ja. Punkten 5, meddelande till det här fullmäktige, och det är två meddelanden som ligger. Och det ena är då från fullmäktiges ordförande, som så vackert heter här då, att kommunfullmäktige i mars månad den 13 mars är inställd på grund av att vi har inga ärenden som anses vara nödvändiga att ta upp där. Det var väldigt lite, så att vi ställer in det mötet och återkommer i april istället med nästa fullmäktige sen. Och sen var det ytterligare en meddelande, och det var följebrev till revisionsrapport med uppföljningar kring den. Någon som önskar ordet med anledning av meddelandena? Om inte så fallet kan vi anse att de har anmälts och till mötet här idag. Svaret är ja.